Vi har då sin spelande vänner till SC Ragnar Haraldstad ja. 3-set. Det var alltså skulle till. Första till lucka för Marströden. Tack för det. Tack för det. Ja, det var helt fantastiskt. Vi det var sätta gå för det att vi där skulle vi alltså visa där vi det värder och jag alltid vi där och visa värder heter. Vi där då simpelt alltså gå samman så Wallin nu och ja, sen näck och ja, vi satte där för in. Där får hacks ett set och där vinner så inte. Nu var det TB första setten. Jag fyllde slin läkt upp att så är halv tid lyckas med sista löt och men i tredje setten så får det bara steg. Kvar var munnen och att kunna ta på första och så nu till tredje. Ja, det som jag har sagt i allt år. Jag vet här var 12 man som kunde brukas och här var 6 eller 6. Det är munnen, simpelt. Jag kan sätta mannen som är frisker och Raiko boja i utanför 2 set. Kom in här, då sista outgör det eller som jag vill outgör det. Det är det som är munnen. Det var näck bra här ihop. Vi tar så om att ha tagit ett ettikon här i tredje setten. Det verkar som till att settikon 4 att akkurat det är psykologiskt att man slappar av i tredje setet. Det skulle bara inte hända. Det hade konstaterat om att han visst möjligt att komma uppstå så skulle det inte slöva i tredje setet. Alltså det är man inte kvantus. Det kan man inte välja sig för det. Det tar sista möjlighet och tar vi vunnit 2 kan man kanske också vi kunna slappa sin java men nej vi snackar om det att vi kör vi tar sista och det är så där vi så röcker det men och här skulle hacks på ett sätt. Det har sett ut att gå för i år. Ja, förra mästare och Gröbe vinnare och SC och vunnit alltså vinnas kan jag kan också man titta på en gå SC vars lokalt. Det var en stor varsel hotell någon kväll ja. Tack så Atlan. Här var det speckfulla vets. Det var gott. Ja men gå för nöjd. Ja, tack för det.